allesammans! Välkomna till Skullidoo! Idag är det dags för en challenge. Med mig här idag har jag Sofia, och jag jobbar med kommunikation och marknadsföring på Skullidoo. Och Benjamin, jag jobbar med tekniken på Skullidoo. Och Julia, har jag uppfattat dig rätt? Ska jag och Benjamin tävla mot varandra i en slags quizkamp? Ja, precis. Alla frågor kommer vara från quizen som finns på skullidoo.se. Okej, och om jag kan svaret, då ska jag ropa energi. Ja, precis. Och Benjamin ska ropa astronomi. Ja, och vinnaren får den här snygga skullidoo-kepsen. Nu kör vi! Vad innebär en maktresurs? Vem bestämmer i en diktatur? Energi. Sofia? En diktator. Rätt! Vad är en monoteistisk tro? Vad innebär en monoteistisk tro? Energi. Sofia? Det innebär att man kanske tror på flera olika saker samtidigt, flera olika religioner. Nästan. Astronomi. Ja. Jag tror på en sak. Precis, rätt. Det står 1-1. Men vadå, mono är väl flera? Nej, det är bara en. Poly är flera. Ah. Nu kommer vi in på lite hemkunskap. Vilket är ett ord, vilket annat ord kan användas för socker? Vad är ett annat namn för äggviteämne? Astronomi. Ja. Bindningsmedel. Nej. Energi. Ja. Proteiner tyckte jag. Det är rätt. Är det rätt? Ja. Vad betyder anrikning? Gissa, vi gissar helt vilt. Det har någonting med historia. Det är inom kemin. När man berikar någonting med någonting. Ungefär. Nu är det dags för den sista spännande frågan, och det är dags för lite matte. Vad är kvoten av minus 10 delat på minus 2? Astronomi. Ja. 5. Rätt! Du har chans att avgöra här, Benjamin. Vad består cellväggen av främst i växtceller? Energi. Ja. Cellulosa. Rätt! Bra jobbat båda två. Och grattis till vinsten, Sofia. Tack så mycket. Men jag skulle nog rekommendera er att ni går in på skullidoo.se och in på quizen och öva lite. För där får ni ju faktiskt både svaret och vad ni behöver öva extra på. Tack så mycket för oss.